alltid lärare, min ställning är så svag. Att strejka var mig kärare, men sådana som jag kan inte göra annat för att bättra på vårt gas. En varlektion i denna stil bedriva sabotage. Robinson Caruso, Robinson Caruso, vem var det? Vem var det? Svara genast nu ditt frö. Jo, det var en sångare som levde på en ö. Vad är en epistel? Vad är en epistel? Vad är det? Vad är det? Svara genast, svara nu. Jo, för en epistel, det är en apostels fru. Multiplikationstabellen lär jag barnen fel. Det de skulle lärt för kvällen behåller jag för egen del. Robinson Caruso, Robinson Caruso, vem var det? Vem var det? Svara genast nu ditt frö. Jo, det var en sångare som levde på en ö. När barnen tar examen, då blir allting uppenbart. Då säger någon, ja men då får du väl sparken snart. Att jag bara får sparken, ja det kan det väl vara värt. När man tänker på hur väl smått sin vrånga läxa lärt. Karl den tolfte Adolf, Karl den tolfte Adolf, vem var det? Vem var det? Svara genast, du som vet. Jo, det var en 15-åring som blev ganska fet. Vad är Tussilago? Vad är Tussilago? Vad är det? Vad är det? Svara genast, du min vän. Jo, det är en sjö som ligger i Italien. Ecklesiastikministern, han fick nog gråa hår. Om han någonsin visste vad som i vissa skolor för sig går. Robinson Caruso, Robinson Caruso, vem var det? Vem var det? Svara genast nu ditt frö. Jo, det var en sångare som levde på en ö.